Varmt välkomna till ett gott land och ytterligare ett avsnitt av Vardagsmat. Och i dagens avsnitt ska vi göra någonting som faktiskt passar både till vardagen och till om det lite festligare tillfällena. Vi ska göra en form av stuvad couscous och vi använder oss av pärlcouscous som vi kommer stuva upp med grädde och syrad grädde som vi avslutar allting med. Och det här kommer vi liksom smaka upp med mycket örter, tomater, lök och sen så kommer vi servera det till en stekt lax. Och det blir inte mycket enklare än så. Och den här pärlcouscousen, det är alltså durumvete som är formad som små pärlor. Och den här kokan är precis enligt beskrivningen på förpackningen. Och jag brukar ha lite fond i vattnet som jag kokar också. Och då brukar jag ta den fonden som jag ska använda huvudråvaran till. Liksom. Så den här är en fisk och då använder jag fiskfond. Och använder ni kött så använder ni då någon form av köttfond. Eller grönsaksfond eller vad ni själva önskar för fond. Och de här är ju kokta så att man har en liten kärna. Och ganska mycket kärna i den här nu. För att det ska ju gå färdigt i själva stuvningen. Och då ska vi börja med själva stuvningen. Och då hettar vi upp lite olivolja. Ganska mycket olivolja kanske till och med. Och sen ska vi bryna lite lök här i. Den här laxen, den kan vi ställa åt sidan lite grann för den ska vi steka på allra sist. För den tar inte alls så lång tid. Utan nu ska vi ha gul lök i det här. Det här är en färsk gul lök som jag köpt på gården här intill. Och så trimmar jag av lite så där. Och den här vill jag att ska hacka ner ganska så fint. Så låter vi löken svettas lite grann här i, utan jag vill inte att den ska få färg. Jag vill bara att den ska mjukna till lite grann. Och under tiden så kan vi ju faktiskt hacka lite örter. Här väljer ni egentligen precis vilka örter själva ni önskar. Men jag kommer välja rosmarin och oregano. Och nu är det så här att det är lite så här egentligen de kryddor jag hade i kryddlandet. Men den här rätten funkar lika bra som med lax, som med lamm till exempel har gjort den tidigare också. Ja, skulle funka med kyckling också. Egentligen med allt protein och vill du göra den helt vegetarisk då kanske du gör en spetskål som du grillar på lite hårt. Nu börjar löken mjukna till lite här. Då ska vi ha grädde, för grädden vill jag koka ner lite grann innan jag lägger i själva. Oj, nu blåser det till lite här. Oj, oj, oj. Grädden vill jag ska koka ihop lite grann och tjockna lite innan jag går i med själva couscousen. Nu tycker jag också att vi kan gå i med örterna så de får släppa sin smak. Tänk ni så här, ska man ha i örter, färska örter och koka dem tillsammans med grädden och sånt där? För då tappar de väl sin spänst och det är helt riktigt. Egentligen så kanske man går i med färska örter precis i slutet. Men nu så vill jag liksom också att det ska ge smak till den här grädden. Och då passar det väldigt bra att du får gå med några minuter just i grädden. Sen kan man ju toppa med färska örter om man skulle önska det. I slutet däremot ska vi också ha tomater. Och de vill jag bara dela på. Det är ju väldigt fint nu. Tomater finns ju alla dess former och färger här i Sverige just nu. Och är i väldigt trevlig säsong. Så då är det ju bara att ta den ni har hemma eller vad som finns i butikerna. Men välj gärna svenskt. Det mår vi alla bäst av tycker jag. Det går ganska snabbt för den här grädden att tjockna. Och då skulle vi kunna gå i med couscousen. Nu tar det här bara kanske en minut och sen är det ju klart. Nu ska egentligen bara couscousen koka färdigt. Och då kan vi gå i med den syrade grädden. Och syrad grädde det är typ som, alltså det smakar som löst flytande crème fraîche kan man säga. Och nu ser ni här hur krämigt och fint detta är.
Nu vet ju jag att det här är ju varken saltat eller pepprat. Så vi behöver gå några varv med salt och pepparkvarnen. Nu är det 30 sekunder kvar tills vi är klara med couscousen. Då går vi in med tomaterna så de blir varma. Vi går in med lite sherryvinäger också. Hör ni det? Jag säger gori. Gori med. Och gori väldigt ofta. Men lite min grej. Många andras grej också. Jag kan ändra mig kanske lite grann. Jag säger så här, jag har i sherryvinäger. Ska vi smaka? Det är viktigt att man smakar hela tiden. Det är bara smaka. Ja, det här var inte helt fel faktiskt. Mer salt och peppar behöver det. Sen, en sak jag höll på att glömma. Den ligger i den här lilla behållaren. Och det här är oxfond. Då har vi både fiskfond när vi kokar själva couscousen. Och sen smakar vi upp det med lite oxfond. Och den där oxfonden är smaksatt med rödvin. Vilket jag tycker blir liksom ett schysst djup i det hela. Så. Nu är couscousen klar. Ställer vi den åt sidan. Får den liksom sätta sig lite grann. Och under tiden så ska vi sätta på full styrka på den här. Olivolja. Vi saltar och peppar laxen. Nu ska den här bli riktigt, riktigt het. Lax då? Hur tycker du att laxen ska vara? Det där är en smaksak. Du kan ju äta den rå, det är inget fel med det. Men i den här anrättningen kanske inte är så jättegott. Jag vill däremot ha min lax rå i mitten. Alltså en kärna som är rå. Det är alltid svårt att göra alla nöjda. Men jag kommer göra mig själv nöjd idag. För jag som ska äta. Börja med att steka skinnsidan i en väldigt, väldigt het stekpanna. Nu låter jag den här ligga här tills den har fått liksom nästan helt kolad, tycker jag är bra. För sen kommer jag dra bort det där skinnet. Skinnet kommer jag inte äta i det här fallet. Och nu vill jag steka alla sidor, för jag tycker det är väldigt gott med en tydlig stekyta på laxen, så den blir liksom helt krispig och fin. Och sen är den liksom helt saftig och nästan rå kärna i mitten. Nu är laxen klar. Nu har vi liksom en torr, krispig, fin yta. Och sen har vi förhoppningsvis en lax som är ganska rå liksom och saftig inuti. Nu är laxen klar och hela anrättningen. Och den går så här snabbt att göra helt enkelt. Den är superenkel och väldigt tidseffektiv. Och därför kvalar den ju in under serien vardagsrätter, tycker jag. För det ska ju vara enkelt. Det ska gå snabbt och det ska vara välsmakande. Nu lägger vi upp och sen så är det dags att käka. Här har ni en snabb, enkel och välsmakande vardagsrätt som jag hoppas att ni testade hemma. Det är pärlcouscous risotto med lax. Funkar perfekt att göra med någonting annat också om du hellre vill ha kött eller fågel eller kanske vegetariskt. Receptet på det här hittar du via länken i beskrivningen som leder till matrecept.se, där jag har min blogg och där den här fantastiska vardagsrätten finns. Tills nästa vecka hoppas jag att ni prenumererar på kanalen, men framförallt ha det jättebra, så ses vi snart igen. Tack för mig.